Hallå? Nu ska vi ut på sjön, nästan. Och så ska vi lära oss hur man utnyttjar att man inte har astma. Fast man borde ha det i det här fallet. Det var nämligen så, förstår ni, att i Stockholm, där finns det ett vandrarhem, det kanske ni känner till, som heter A. Chapman. Och det är ju en gammalt skepp som har master och allting. Och det ligger vid Skeppsholmen, en av de öar som utgör vår fantastiska huvudstad, Nordens Venedig, Stockholm. Vi ville att vår son skulle få ett äventyr, bo en natt på den här båten och titta ut genom det runda fönstret och föreställa sig hur det var att vara sjöman i förgångna tider. Min fru ringde vandra hem och beställde ett rum för tre, och allt funkar bra. Det fanns rum för tre och vi är glada oss över att kunna bo natt på en båt. Men när vi kom till vandra hemmet så började vi misstänka att det inte var så lätt att bo natt på en båt. Och varför det då? Jo, därför att vandra hemmet bestod av två enheter, båten och en byggnad på land. Och det är klart, vi hade inte rum på båten. Det är klart det. Men problemet är ju till för att lösas. Kan man också inflika här att det här var året innan Stockholm blev Europas kulturhuvudstad. Och på hela Skeppsholmen höll man på att renovera byggnaderna för att de skulle se fina ut. Och byggnaden där vi bodde var också en gammal byggnad med historia. Och utanför fönstren så hängde det skinken som gjorde det omöjligt att se ut. Och fönstren hade inte varit stängda när de höll på med det här. Därför var det damm i rummet. Och vi såg på sonen att han inte gillade det här och tänkte, vad gör vi nu då? Min fru som inte har astma sa, gå till receptionen och säg att jag har astma och att det är omöjligt för mig att bo i ett sånt här rum. Och jag knatade iväg till receptionen med detta meddelande och de gav oss ett annat rum på en annan våning. Men det var lika dammigt som det andra med skinken som skymde sikten. Och herregud, vilken situation. Men då gick min fru till receptionen och hon sa att det var omöjligt att bo i det här rummet också på grund av hennes astma. Hon tillade dessutom att om inte vårt sista tåg hade gått så skulle vi ha åkt hem. Och en diskussion utbröt och flickan i receptionen letade bland nycklarna och rynkade pannan. Men till slut så sa hon i alla fall, vi har ett rum på, av Chapman-båten då, men det är rum nummer 13. Ja. Det är klart, om vi måste så ta nummer 13 så gjorde vi till oss då inombord, sa vi hurra. Och med den här astmatiska nödlögnen gick vi ombord på av Chapman. Rum nummer 13 var ett fyrabäddsrum. Och Martin han slängde sig på sängen och tittade ut genom fönstret. Och kände hur det var att vara sjöman i äldre tider. Oj!